Bengt Jansson, lantbrukare från Närke, ser ut som en helt vanlig bonde till ytan. Men bakom ytan är han andlig. Han har nämligen kontakt med en ande som heter Roger. Allt börjar lite konstigt, berättar han. Jag satt och löste sån här korsord i Närkes allihärte. Annat ord för prilla, fyra bokstäver. Vad fan kan det vara, tänkte jag. Börja på F, sluta på us. Fnus. Nej, det går inte. Pus. Inte det heller. Vad fan? Jag kände så här, nu skiter jag det här. Nu vill jag inte leva längre. Farväl, grymma värld. För jag hade sån här rör med C-vitaminbrus. Tänkte, jag tar hela skiten och jag sätter i med den. Då hör jag röst i huvudet. Han säger så här. Snus. Vad sa du, sa jag. Jag snusar. Vad har det här med korsord att göra? Frågade jag. You bet, sa rösten. En jävla ande. Anden heter Roger och bodde i Örebro för över 6 år sedan. Via Bengt delar han med sig om sina kunskaper om livet i Örebro i början av 2000-talet. Nu har vi betalat, så nu ska vi få träffa Roger. Ja, det är Roger här. Vad är det om? Varför har du valt att prata genom Bengt som är lantis när du kunde valt en kändis? Bengt är en schysst kille. Dessutom har vi samma musiksmak, banjo och pedalstil. Vad hjälper han dig med förutom korsord? Ja, jag försöker få honom att döda lite folk då. Så jag säger, måste döda, försöker jag få honom då. Men han vill ju det så sällan, så det blir mest korsord och bilkörning. Bilkörning? Bilkörning, ja. Han har ju inget körkort, men det har jag. Nej. Ja, det här är allt ni får för 8000. Det här är det ni får. Inte bra. Efter mitt möte med Bengt så kollade jag upp om det Roger sagt stämmer, och det gjorde det. Bland annat så kom Örebro SK 7 i Allsvenskan 2002 och fläskfilén var fin. Jag var tvungen att skopa bort det. 400 liter bajs bort med skopa. Det var inga problem.